Gävle IF har väl haft försäsonger som har varit lite si och så förut om åren. Men den här har varit sämre än på väldigt länge. Alltså, de har bara vunnit en enda match. Det kom i Svenska Kuppen mot Brommapojkarna på hemmaplan här på Gavlevallen. Men när man trodde att vändningen skulle komma så gjorde den inte det. De har förlorat för det mesta. Förutom mot slutet nu när man spelade 1-1 mot AIK borta. Och sen 1-1 också mot IK Sirius i genrepet. Sirius är ju ändå ett väntat topplag i Superettan och var väldigt bra också. Så att det kanske inte är så dåligt med oavgjort mot Sirius. Jag vet inte. Vi får se var de står i premiären nu mot Helsingborg. Men försäsongen har inte varit bra. Förväntningarna har varit högre än på länge. Men det var innan David Fällman gick till Dalian i Kina. Han skrev på ett kontrakt alldeles innan jul med Gävle IF. Allt såg jättebra ut. Men så fick han det anbudet strax efter nyår och valde att bli proffs. Sen dess har Gävle IF letat efter en identitet utan Fällman. Och det har visat sig vara svårare än man kunde ana nästan. Fällman har varit en ledare, tror jag, både på och utanför planen. Och nu gäller det att hitta Gävle IF utan den spelartypen. Hitta nya ledare både här och där. Och i den processen är Gävle IF inne fortfarande just nu. Gävle IF har ju sedan många långa säsonger tillbaka förknippats med 4-4-2. Men under Roger Sandberg så har man börjat förändra det lite grann. Beroende på vad man har för spelare tillgängliga. Beroende på vilket motstånd man möter. I fjol spelar man till exempel någon slags 4-5-1. 4-3-3 beroende på om man hade bollen eller inte. Under lång period mitt i sommaren när Johan Oremo var skadad till exempel. Väldigt stor framgång. Så det finns en vilja att utveckla spelet hos Gävle IF som man kanske inte har sett tidigare säsonger. Nu har det inte fungerat så bra. Nu har man spelat utpräglat 4-4-2 hittills. Det kanske för att försöka hitta stabiliteten i laget igen. Den som man saknar. Ja, definitivt vilka två mittbackar som ska spela premiären. David Fällman borta som sagt. Då har man tre stycken att välja mellan. Det är Martin Rauschenberg, dansken, som spelade med Fällman i fjol. Man har ny fransman, Joshua Nadeau. Och man har värvningen från Elfsborg, Anton Lanz. Två av dem ska spela, en ska bort. Jag kan i dagsläget inte riktigt säga hur Roger Sandberg tänker göra där. Det är väldigt tätt och jämnt mellan dem. Har börjat fungera lite bättre mot slutet. Det har man sett i matcherna mot AIK och Sirius. Så att, ja, det är nog snackisen. Plus att Jonas Lanto är skadad just nu. Man hoppas att han ska kunna spela premiären. Men han är ju superviktig för laget naturligtvis. Jag ser gärna att Johan Bertilsson blir jämnare i sitt spel. Han har väldigt högsta nivå. Men han har haft en låg lägsta nivå också. Kan han lyfta den så skulle det vara ett utropstecken, tror jag, för både laget och för mig. Han har väldigt mycket fotboll i sig, han. Men vi har också Simon Skrabb, värvad från Åtvidaberg, finsk landslagsman. Han har varit utropstecknet på försäsongen och det finns ingenting som talar emot att det ska fortsätta på det viset.